Välkomna tillbaka till Thai TV. Mitt namn är Daniel Bergman och idag tänkte jag att vi skulle ta och binda en tångräka bestående av isbjörn. Inspirationen till den här flugan har jag hämtat från Kent Bille, en extremt duktig dansk flugfiskare. Vi fiskade tillsammans för cirka 1,5 år sedan och jag fick äran att låna en av hans KB-rejer. Sen dess har jag spunnit vidare lite grann på det här mönstret och ja, det här är väl ungefär vad jag har kommit upp till. Och den här har en tendens att fiska extremt bra. Så, vi börjar binda isbjörnsräkan. Börjar vi med en räkkrok, saltvattensbeständig gärna. Jag kör en Partridge CS54, storlek 6 i det här fallet. Storleken går ju självklart att variera in i det oändliga. Till bindtråd så använder jag en tråd som heter Power Thread. Det är en så kallad Dyneema-tråd som är otroligt tunn och stark och håller väldigt bra när man lägger på lite tryck på tråden. Den här är 50 denier och det är en ganska ny variant som vi har tagit fram just för att ha till lite mindre flugor. För att få lite belastning fram på flugan så binder jag in en liten remsa tungstensark. Bara för att få lite mer gång på flugan egentligen. Att den jiggar lite grann men inte för mycket. Den ska inte sjunka för mycket flugan. Utan man ska ha möjlighet att fiska den över väldigt grunda bottnar. Tar jag och binder in den här lilla remsan i spetsen på undersidan av kroken. Linda fram tråden och bara försiktigt, det är ett ganska skört material, linda det framåt i hyfsat täta varv. Sen tar vi och binder ner det här ordentligt med bindtråden så att det sitter bra. Så lindar vi bindtråden hela vägen tillbaka. Där någonstans. Sen slutar jag någonstans precis ovanför hullingen på kroken. Så vet jag precis hur lång flugan ska bli. Nästa moment är att binda in de obligatoriska ögonen på flugan. Alla räkor har ju ögon. Det blir lite av en huggpunkt också. Och det har jag gjort mina egna här av 0,50 nylon, lite svart spritpenna och det eminenta UV-limmet Bugbond. Måttar in dem så att de sticker bak några millimeter längre bak än vad kroken är. Klipper av det onödiga och så fäster jag in ögonen ovanpå kroken så att de ligger sida vid sida och gärna så att de spretar lite åt varsitt håll. Det här kan man styra ganska bra när man kommer bak här också. Och då brukar jag göra så att jag trycker till det bortre ögat, lägger ett gäng bindtrådsvarv bakom. Så står det jättefint ut och så gör jag samma sak på den hitre sidan. Lägger ett gäng bindtrådsvarv bakom. Nu gläder ner lite där, men det blir finemang. Så någonting. Då står de liksom rätt ut åt varsitt håll. Sen ska vi ha en liten skärt eller mundelar till den här flugan. Och då är det, det ska liksom imitera spröt och ben och munnen och allt annat som är baktill på en räka. Och då använder jag mig av lite vit isbjörn, några få strån, less is more här. Plocka bort lite av underrullen här, även några av de kortare stickelhåren. Så jag har bara en liten bunt, lägger ifrån mig den på bordet. Sen vill jag ha lite fiery brown isbjörn. Markerar de lite mörkare benen. Klipper av en liten tuss.
ta bort en del av underrullen, men inte riktigt allt. Det är inte så jättenoga det här. Så. Och som krydda på moset så vill jag även ha lite, bara en liten tuss orange. Som en huggpunkt om man säger så. Och då utnyttjar jag då bara underrullen från isbjörnen. Dra bort alla stickelhår. Måttar in så jag får det orangea en liten bit in på bunten. Nyper ihop allting till ett litet snyggt paket. Måttar på kroken så jag får lagom längd. Cirka 3 cm bakom, brukar vara alldeles finemang. Lägger ett par ganska lösa bindtrådsvarv och drar åt. Där tycker jag vi har en precis lagom liten skärt. Sen lindar jag fram hela ekipaget här för att få en hyfsat jämn krok. Det kan ställa till lite grann med nylonen från ögonen där, att det blir ganska ojämnt och så, men det är inte hela världen, för vi kommer att täcka in det här så småningom. Sen vill jag förstärka intrycket lite av mundelarna, så jag tar ett rapphönshackel här. Det är någonting med det här grislyfärgade i havsöringsflugor, det brukar ju vara rock'n'roll alltså. Linda bak tråden lite grann igen. Lägger fjädern precis uppe på mitt i ett löst bindtrådsvarv. Se till så att den ligger rakt uppe på och drar lite grann i fjädern till jag får den längd jag vill ha. Lägger lite tryck på bindtråden och se till så att den sitter där någonstans. Klipper av överskottet. Så, nu har vi fått färdigt allt lullull. Nu ska jag göra en dubbingögla. Ganska rejäl, så vi har lite att arbeta med sen. Låser dubbingöglan genom att lägga den bindtråden runt sig själv. Hakar av den. Så lindar vi bindtråden hela vägen fram till krokögat. Tar en dubbingtwister. Fäster in i öglan. Då är lite styr på den. Sen kan vi hänga undan den lite, för nu är det lite förarbete. Nu kommer det magiska med den här flugan. Vi ska spinna ett hackel av isbjörn. Tillsammans med lite glitterdubbing. Och det här gör då att flugan får en helt störd transparens i vattnet. Man plockar upp den här efter den har varit i vattnet, så är det som att den är genomskinlig. Det är riktigt läckert. Så, har jag en fin liten tuss isbjörn här. Ganska lagom. Tar jag bort alla stickelhår, sånt vill vi inte ha att göra med. Det ska vara lite mjukare, kortare fibrerna. Men inte de allra kortaste. Då tar vi min eminenta karda här. Borstar ut de kortaste fibrerna. Så blir det här nog alldeles förträffligt lagom mängd. Så sprider jag ut det här lite på bordet. Så att det blir som en sträng. Vänta, jag ska hålla upp och visa för er. Det blir som en liten sträng så här. Och i och med att underrullen är så krusig så håller det ihop väldigt bra, så det är inte så jätteknussligt med hur man hanterar fibrerna. Så, har vi alldeles finemang där. Lite glitterdubbing. Brukar jag köra en som är pearl. Skiftar lite lätt i rosa så där. Tar jag en bunt av den här SLF Prismen. Och så lägger jag ihop det, liksom rullar ihop det till en liten korv. Och så tar jag och drar ut fibrerna från längden liksom. Så att man får så mycket som möjligt av fibrerna på samma ledd.
Att de ska ligga liksom i precis samma riktning som isbjörnen ligger. Man kan ta i lite grann här, för vi kommer att misshandla den här lilla dubbingborsten ganska ordentligt vad det lider. Så det kommer att försvinna en del av glittret. Så någonting. Där är vi den färdig. Sen ska vi ha en liten kropp också. Och det är väl lite här min fluga skiljer sig ganska mycket från Kent Billes KB-reje. Jag har bantat ner den lite grann och gjort den lite smalare. Då lägger jag en sån här en braid som man normalt sett använder till laxaflugorna. Binder in den på undersidan, drar in så jag får en bra längd på den. Och så sen lindar vi ganska glest. Fördelen med den här braiden är att man kan även göra lite formen på kroppen med hjälp av den. Se till så man går hela vägen bak verkligen och döljer det som döljas skall. Så. Och så fram igen. Kan man lägga ett par extra varv där precis vid där ögonen ligger under. Så. Är vi framme. Binder vi av ett par varv. Så någonting. Trimmar av överskottet. Sen ska vi då använda oss av vår lilla dubbingögla här. Vill man så kan man ta lite vax och förvaxa. Jag brukar inte göra det, bara för att jag är lat och för att det kan ha en tendens att klibba lite grann. Tar vi det här, den här mattan av isbjörn och glitterdubbing och lägger in i dubbingöglan. Här ser man nu lite vilken längd man kommer att få på hacklet. Så här finns det utrymme att justera lite grann. Jag vill ha lite längre fibrer i bak och lite kortare fram på flugan. Så jag drar och sliter och grejer lite grann här. Så någonting. Sen tar jag och trimmar av överskottet här. Som sticker ut på andra sidan. För att få ett så snajsigt hackel som möjligt. Se till att hela tiden hålla spänn på det här. För släpper du så att dubbingöglan går isär, då är det finito. Då är det bara att börja om från scratch där med att hitta isbjörn och dubbing och allting. Och nu far det iväg en hel del och det tvinnar sig och har sig när jag spinner det här. Men det gör inte så mycket. Spinn rätt ordentligt så att det sitter hårt. Sen tar vi fram hamsterkardan igen och ger på den här borsten ganska ordentligt. Kan man spinna lite extra när man har fått in eller dragit ut lite material ur borsten så det verkligen sätter sig ordentligt. Så, där har vi en ganska tunn och fin borste som kommer att bli ett alldeles eminent hackel när vi lindar det här. Så brukar jag vilja lägga ett par varv längst bak här bara för att betona att räkan är lite kraftigare längre bak. Och linda ganska glest framöver för att få ett luftigt och fint hackel. Där någonstans har vi alldeles förträffligt. Så lindar jag dubbingöglan några varv runt bintråden innan jag fäster in den. För att få mesta möjliga hållbarhet. Så, väck med den. Sen börjar vi bli färdiga här. Då. Se till att bygga upp ett fint litet huvud här längst fram vindtråden, vilket kan vara
Lättare sagt än gjort med den här tunna dynematråden. Ett gäng whip finisher-knutar. Ja, man kan, ska man vara noga så kan man göra två. Jag kommer att limma sen också så det lär hålla. Så, finemang där. Och en liten droppe lim som jag har ställt i den här någonstans. Där har vi det. Sapgel, eller sapagap här på borste. Väldigt lätt att hantera. Och få precis där man vill ha det vid flugbindning. Bara en tunn liten droppe så sprider den sig runt. Alldeles förträffligt och går djupt in i fibrerna. Så då får vi hög hållbarhet på det där huvudet. Så, torrt och bra. Så ger vi på den här rackan lite extra med borsten. Så, någonting. Blir lite spretig och dan, men det är vad man i staterna brukar kalla buggy looking. Det är en devis som jag tror väldigt mycket på. Någonting som ser ut som någonting levande lite grann och som en insekt typ. Ja, där har vi den. Isbjörnsräka. Ser inte så mycket ut för världen i torrt tillstånd, men när den väl kommer i vattnet så blir den helt fantastisk. Jag var faktiskt ner på skånska kusten här förra veckan och nafsade i ett par öringar. Eller tvärtom.